Så det är en tentuppgift från 2015. Neutrinen upptäcktes indirekt från energins bevarande i betasönderfall. Men en direkt upptäckt i experiment tillskrivs Kaunar Reynes 1956, Nobelpris 1995. De ställde en detektor under en kärnreaktor i South Carolina som förväntas producera ett flöde 10^17 antineutriner per kvadratmeter och sekund och väntade på växelverkan med protoner i en vattentank. Man ska skriva upp reaktionen, rita fram en diagram. Man ska förklara lite vad det betyder att antalet per sekund är flödet gånger tvärsnittet sigma. Man ska räkna ut partikeldensiteten. Utifrån det försöka sluta sig till hur många liter vatten måste man ha för att få en antineutrino per minut, så man börjar få upp lite data för att kunna verkligen se att man gjort en detektion och då i det här fallet vinna Nobelpriset. Så reaktionen är antineutrino plus proton. Och då kan vi känna igen det här, att det här ser väldigt likt betasönderfall. Så om vi jämför betasönderfall. Betasönderfall är neutron, sönderfallet till proton plus elektron plus det som Fermi kallade neutrino, han införde det ordet. Men idag så ska vi kalla det med våra konventioner antineutrino. Så det är i alla fall det här som händer i till exempel en kärnreaktor, så sönderfaller neutroner på det här sättet. Det produceras kopieras av mängder antineutriner. I det här fallet var det flödet var 10^17 stycken per kvadratmeter och sekund. Och det finns också en video när Claude Cowan förklarar att man hade också, de hade först funderat på att göra vid en explosion av en atombomb då det är uppemot 10 000 gånger större flöde. Men de har andra problem. Så det de gjorde var att ställa upp en detektor nära en kärnreaktor. Så man har en kärnreaktor här, detektor här någonstans där det skyddar från saker som kommer från rymden och så. Och så försöker man detektera det som kommer härifrån. Och då det som har hänt där då är den här reaktionen. Men det är det här man försöker testa. Sen kan man fråga sig, hur ser man det som kommer ut här? Om det här nu antineutrinon kommer härifrån och träffar en proton här, hur ser man att det kommer ut en neutron och en positron? Ja, positron visar sig bilda gammastrålar. Så det här sättet man detekterar på, att man kollar på efter gammastrålar som kommer lite före en neutron som man då kan detektera. Och den här principen kallas delayed coincidence, att man tittar på någonting som händer och så händer någonting strax efter. Och på det sättet kan man skilja det från saker som bara är separata, saker som inte har med varandra att göra på det här sättet. Så vi återgår till uppgiften. Uppgiften var börja med en inpartiklarna är en antineutrino och en uppkvark. Och vi har jobbat lite grann på det här, att det här är ju, om vi ska skriva här, så är det här är ju UDD och det här är UUD. Så det som ska hända här är tydligen att en av D:na måste bli ett U för att det ska, den här reaktionen ska funka. Så på kvarknivå så måste man tänka sig någonting sånt här. Att de här två måste på något sätt bli någonting. Då kan man fundera på att det kanske blir någon slags kraftbärare här. Sen kanske det på något sätt blir ut det här D och en positron då, till exempel. Men det här visar sig hopplöst. Det finns inte någon så här Feynman-regel. Så man får tänka lite grann. Man kan först börja rita. Man börjar med att rita de så kallade åskådarkvarkarna. Så det händer ingenting med de här två. Utan det som ska hända är att en av dem ska bli en D. Så det här är en proton. Ibland så ritar man en liten cirkel så här. Proton, neutron. Men det måste hända något med den här då, så att den blir en D-kvark. Då får vi fundera, hur kan det här på något sätt komma ihop med en antineutrino? Och som vi sa, det kan inte hända på det här sättet, men om man gör lite grann, tänker lite grann på hur gjorde vi för betasönderfall, så ser vi att de här två har ju ett Feynman-vertex som det heter. Och då kommer en kraftbärare här. Vid den här tiden, så en Feynman-diagram är inte ett rumtidsdiagram, men man kan rita det och tänka sig lite grann som ett. Så vid tiden 1
så har vi de här två partiklarna. Och vid den här tiden så har vi en negativt laddad partikel. Då måste man slå upp att den här har laddning minus en tredjedel elemental laddning, medan den här laddning plus två tredjedelar elemental laddning, som står i fysisk handbok. Och så hos noll laddning här hos den här W och fortfarande noll här. Så vill vi vara petig kan vi skriva upp att vid den här tiden så ska vi ha två tredjedelar och vid den här tiden så ska vi ha minus en tredjedel plus laddningen hos W. Och eftersom de här står för lika så ser vi att två tredjedelar ska vara lika med minus en tredjedel plus QV. Det vill säga QV måste vara plus 1. Och de är alltid heltalsladdade de här. Så det frågar bara är det plus eller minus och vi ser att det ska vara W plus här. Medan den här då går till en, ja, om det här är en anti så måste det här också vara en anti. För att det här ska stämma. Och den här sen då detekterar man som sagt via gammastrålar. Och den här neutronen kan man också detektera separat. Nu ska vi räkna lite på det här. Så bara för att få lite siffror. Då har vi, hur många partiklar har vi då? Om vi tar den densiteten. Så man bara kollar att man får rätt på enheterna här. 18 U. Ja, tänk efter lite grann. Vad är kemiska beteckningen för vatten? Så kan du få ut att det är 18 atommassenheter, det vill säga enheter, ungefärliga massan hos en väteatom i en vattenmolekyl. Så det här blir ungefär 3,3 gånger 10 upphöjt till 28 partiklar, alltså vattenpartiklar per kubikmeter. Så där kan man se uppgift C, det var bara för att värma upp. Och det här var 10 upphöjt till 17 partiklar per sekund och kvadratmeter gånger 10 upphöjt till minus 47 kvadratmeter. Så det blir ungefär lika med 10 upphöjt till minus 30 partiklar per sekund. Men vi har, hur många partiklar har vi? Jo, vi har partikeldensiteten, så mycket per kubikmeter, gånger hur mycket volym vi tar av vatten. Så vi får totalt, för varje sån här partikel i vattnet så kan inträffa en sån här händelse. Om vi tittar på enheterna så blir det här hur många vi får per sekund totalt. Och det här skulle vara en per 60 sekunder. En per minut. Och gånger vi ihop de här talen, 10 upphöjt till minus 30 här. 10 upphöjt till minus 30 var det här. Och det här var 3,3 gånger 10 upphöjt till 28. Så ser vi att vi får 0,033 V lika genom 60. Så V är lika med 0,5 kubikmeter. Och det är 500 kubikdecimeter som är lika med 500 liter. Så det här är väldigt, väldigt grovt. Det är bara uppskattningar. Men har man ungefär 500 liter vatten i den här detektorn som står under marken och väntar på att det ska komma antineutriner från den här kärnreaktorn. Kärnreaktor. Så detekterar vi de här via den här reaktionen att en antineutrino slår in en proton. De bildar en neutron och en positron. Så om man har 500 liter så händer det ungefär en gång i minuten. Och det var det som Kaunar-Reines detekterade och fick Nobelpriset för.